Ja, varmt välkomna till Expressen. Det är egentligen premiär för EM. Och EM har ju inte ens börjat, men ändå har landslagets förberedelser redan gått som en berg- och dalbana. Vi tar det från början så att ni hänger med. Det svenska landslaget har sin EM-uppladdning i Göteborg. Och i tisdags kom beskedet att Dejan Kulusevski och Mattias Svanberg har testat positivt för corona och missar Sveriges EM-premiär mot Spanien under måndagen. Och med oss direkt från Göteborg har vi Expressens sportreporter Filip Gadd. Filip, vad är det senaste nytt i svensklägret? Det är en fortsatt oro kring fler coronafall, som du var inne på, Lina. Två spelare har testats positivt för covid-19, men man har fortsatt en stark oro för att smittan ska fortsätta sprida sig i den svenska truppen. Därför så har man här under EM-läget i Göteborg vidtagit flera åtgärder för att minska risken för smittspridning. Till exempel så har man valt att ställa in alla inomhusaktiviteter som man gör gemensamt med laget, till exempel att sitta och spela kort tillsammans, spela PlayStation tillsammans. Det får man inte göra längre inne på spelarhotellet ute på Hisingen. Istället så ska man träffas utomhus, och när det har blivit dags för middagar och frukostsamlingar, då ska man också sitta väldigt separerade från varandra under måltiderna. Helst bara två och två, kanske till och med själva vid borden, istället för som det brukar vara lite större samlingar. Det här har verkligen skakat om det svenska landslaget. Förbundskapten Jan Andersson har sagt att det här har varit en av de värsta dagarna i hans långa tränarkarriär. Han har varit tränare i 35 år, men har knappt någonsin upplevt någon liknande kris som denna. Så att det har varit verkligen röriga dagar som har skakat om. Det har inte handlat så mycket om själva fotbollsträningarna, utan mycket om det som har hänt runt omkring. Så en väldigt stökig inledning på den här EM-resan för svensk del. Ja, och Filip, du kommer ju in på Janne själv. Det är ju nu när Kulusevski och Svanberg är borta. Hur påverkar detta Jannes trupp? Framförallt så är det Dejan Kulusevski som är ett riktigt stort avbräck. Han förväntades kanske till och med starta i den första matchen mot Spanien och är en av de starkast lysande stjärnorna i det svenska laget. Spelar till vardags i Juventus, har fått en genombrottssäsong där och gjort det väldigt bra när han har fått chansen för det svenska landslaget under det senaste året. Så det där är ett riktigt hårt slag för Jan Andersson. Mattias Svanberg däremot, han ska nog ses som lite mer som en marginalspelare. Skulle nog knappt fått någon speltid, om vi ska vara helt ärliga, i detta EM om det inte hade uppstått några skador eller avstängningar. Så det är framförallt Dejan Kulusevski som startar huvudbry för Jan Andersson. Men om man ska se lite positivt i det, så är det faktiskt just Dejans position uppe i anfallet som Sverige kanske har den allra starkaste bredden. Där har man fyra spelare som slåss om två positioner. Så att om det skulle hända på någon position, då var det kanske just i anfallet det skulle hända. För där har ändå Jan Andersson flera spelare att välja på från början. Och Filip, enligt rapporter så har ju Kulusevski och Svanberg umgåtts med två andra i truppen tätt. Vad är status där egentligen? Ja, vi vet inte vilka de här två spelarna är. När det första beskedet kring Dejan Kulusevskis coronainsjuknande kom, då fick vi veta att man har satt ytterligare tre spelare under lite särskild lupp, så att säga. Man vet att Kulusevski har umgås lite extra tätt med just de här tre extra spelarna. Det fick vi sedan veta att en av dem var Mattias Svanberg. Han testades positivt för corona bara någon timme senare. Vilka de andra två spelarna är, det kan vi egentligen bara spekulera i. Men vad vi i alla fall vet med hel säkerhet är att de två, de kollas upp lite extra, hålls lite extra isolerade från övriga landslagstruppen, även om de tränar precis som vanligt som alla andra och hänger på spelhotellet som resten av gruppen. Ja, Spanien är ju också coronadrabbat, och sen tidigare är ju lagkaptenen Sergio Busquets och mittbacken Diego Llorente coronasjuka. Och förbundskaptenen Luis Enrique valde att plocka in fem nya spelare. Mittfältaren Bryce Mendes, Carlos Soler, Pablo Fornals, mittbacken Raul Albiol och anfallaren Rodrigo Moreno. Kvintetten kommer att träna på egen hand och på andra tider. Och fram tills på lördag kan alla lag ändra sina EM-trupper. Filip, vad är det senaste kring Spaniens trupp? Att de egentligen har exakt samma problem som det svenska laget, som du är inne på. Två stycken spelare även där har drabbats av covid-19 och hållit sig isolerade. Om de ens kan vara med någonting i den här EM-äventyret för Sverige, det är fortfarande, eller för Spanien, det är fortfarande helt oklart. Så det är ett väldigt ovisst läge där även för Spanien. Samtidigt som vi då ska säga att det spanska laget har en lite bättre bredd, lite fler världsstjärnor än det svenska, så att de klarar sig nog lite bättre från några sådana här frånvarosituationer än det svenska laget. Men det är
så att det är rörigt där. Vi får helt enkelt vänta in de här närmaste timmarna nu, för som sagt, det är någon dag till som både Sverige och Spanien har på sig att eventuellt göra några förändringar, så att det är spänt läge inte bara i Sverige utan även nere i Spanien också. Ja, Filip, du säger ju att Spanien har en större bredd bland stjärnor. Hur påverkar Spanien av att Barcelona-stjärnan Busquets missar Sverige-matchen? Ja, det är klart ett stort avbräck för det spanska laget, det ska vi verkligen säga. Men de har en väldigt bred trupp som sagt. De har spelare som kan kliva in och ändå gör det bra. Så att även om Spanien har blivit av med två bra spelare inför mötet mot Sverige, så ska de ändå ses som klara favoriter. Inte bara till att vinna den här matchen mot Sverige, utan även att ta hem hela gruppen. Så att, såklart jobbigt och lite rörigt för det spanska laget. Men i det långa loppet i det här gruppspelet i alla fall, så jag tror inte jag det påverkar jättemycket deras chanser att gå vidare till slutspel. Det är en ganska bred fråga, men om det kommer fler fall i Spanien, kan Spanien tvingas att dra sig ur, eller finns det en risk att EM inte ens spelas just för att pandemin inte är riktigt över än? Det blir såklart en hypotetisk fråga och det krävs väldigt många smittfall för att det ska ske. Så länge som något av lagen kan ställa upp med 13 spelare, så 11 som startar och 2 på bänken, så ska man genomföra matchen. Det är UEFAs regler, och om man då tänker att från början så har de alla EM-trupper 26 spelare, så är det alltså då hälften som måste insjukna i corona. Och samtidigt då så ska man också komma ihåg att det finns ju möjligheten att ta in de här spelarna ur reservbubblorna som vi har pratat om, 5-6 stycken. Så då är vi nästan uppe i att 15, 16, 17, 18 spelare av ungefär 30-32 ska drabbas av covid-19. Det är klart, i de här tiderna så kanske man ska säga att det känns osannolikt, men det känns ändå som att det måste hända extremt mycket då de närmaste dagarna för att ett sådant scenario ska ske. Men det är klart, det här året och även det förra så har vi lärt oss att ingenting är som vanligt, så det är såklart att det finns en liten risk för det. Filip, du kom in på reservspelarna och jag tycker att du kan hänga kvar här en stund, för vi ska tala lite just kring reservspelarna. Men först ska vi titta på presskonferensen från i tisdags när förbundskaptenen Jan Andersson och landslagsläkaren Anders Valentin och landslagschefen Stefan Pettersson gav beskedet om coronasmittan i landslaget. Som hände i morse var att vi skulle då göra planerade PCR-tester på hela vår grupp, 49 stycken. Jag var nästan först på plats och då mötte jag Dejan Kulusevski som säger till mig att han känner sig lite förkyld. Han har just lämnat sin test och då går vi upp och tar en snabbtest på honom och den är positiv. Då isolerade vi honom och informerade resten av gruppen och så vidare. Vi hoppas att han får en lindrig variant. Han har haft det här tidigare. Om man får igen, fördelen med att ha haft det är ofta att man i de flesta fall i så fall får ett lindrigare förlopp och även är mindre smittsam. Och landslagsspelarna fick fri ledighet några dagar under EM-uppladdningen och på presskonferensen bekräftade landslagsläkaren Anders Valentin att Kulusevski smittats under just ledigheten. Så här sa Janne Andersson om den kritiserade ledigheten. Förhoppningsvis halva sommaren. Det tror jag inte blir bra. Utan då valde vi att ta in dem och sen ge dem några dagar ledighet. Vi kunde ju tvärtom också. Och då kan man säga att då hade den smittan också kunnat komma in. Det är bara att han kommit in en eller två dagar tidigare kanske i så fall. Så att jag ångrar inte ledigheten utifrån ett helhetsperspektiv. Däremot tycker jag det är klart att det är jättetråkigt att Dejan har fått det och hade med sig det in nu. Men som sagt, den hade ju lika gärna kunnat komma in hos honom eller hos någon annan fast en eller två dagar tidigare. Och då hade vi inte haft veckan i Båstad tillsammans som gav oss väldigt mycket. Så att när man väljer liksom de olika delarna så tycker jag fortfarande att det var rätt beslut att samla dem tidigare än vad en del andra länder gör. Det var rätt beslut att ge dem några dagar ledigt utifrån det perspektivet. Sen var det jättetråkigt att det blev så här. Men jag hade fått välja igen så hade jag tagit samma beslut utifrån samma förutsättningar. Så kan vi säga. Och det är någonting vi självklart, jag och Stefan och alla har diskuterat innan. Och efter coronakaoset i landslaget så har ju nu förbundskapten Janne Andersson kallat in 6 nya spelare som reservspelare. Filip, vilka spelare är detta och vilka chanser finns det att de är med under EM-turneringen?
Ja, det handlar om flera spelare från U21-landslaget som även har varit med och spelat i A-landslaget tidigare. Till exempel målvakten Jakob Rinne och anfallaren Jesper Karlsson är några av dem som har kallats in här till Göteborg för att då skapa en egen så kallad reservbubbla. De kommer alltså att bo på samma hotell som landslaget men isolerade. De kommer hållas isär och inte interagera med så att säga det riktiga landslaget. De kommer att ledas på träningar av Poja Shpagi som till vardags är tränare för just U21-landslaget. De kommer att träna på separata tider och så mycket som det bara går hållas separat från A-landslaget för att man då ska vara helt säker på att de inte har någon smitta som tar sig in i den ursprungliga EM-truppen och inte vice versa heller. Alltså det här är en bizarr utveckling av EM-uppladdningen som jag inte tror att någon ens hade kunnat föreställa sig att det skulle kunna ske. Men så har det blivit och det har varit snabba beslut från landslagsledningen. När vi frågade för 2-3 dagar sedan efter det första covid-fallet i landslaget om det var aktuellt att göra som Spanien och ta in en reservbubbla, då sa Jan Andersson att det är ingenting som han har tänkt på än så länge. Han hade inte då ringt några reserver och kollat läget med dem om de var redo att kliva in för att ersätta några spelare. Och sedan då igår så kunde vi på förmiddagen avslöja att man just gör detta, att ta in en reservbubbla på 6 spelare, något som sedan bekräftades också av Jan Andersson. Så att man kan säga att det är väldigt snabba turer, man får verkligen hänga med fort i nyhetsrapporteringen för att ha koll på alla svängar i den här corona. För det går väldigt fort fram och tillbaka. En exceptionell landslagsvecka som i alla fall jag inte har sett maken på under mina år som jag har följt svensk fotboll. Och Filip, dessa 6 personer, man kan ju tänka sig att de ändå är lite sugna på att få spela. Men är det någon av dem som står först i tur? Jan Andersson har varit smart på så sätt att han har tagit in en spelare på varje position i princip. Han har tagit in en målvakt, han har tagit in backar på varje position, mittfält och sedan anfallare. Så att det kanske inte riktigt handlar om att det är någon av de här 6 spelarna som står först i kön, utan det handlar nog mer om vilken position man måste förstärka i sådan fall. Men om man tittar på de här 6 spelarna och ser vem av de här hade varit närmast att komma med i den ursprungliga EM-truppen när den togs ut, ja, då är det kanske Jesper Karlsson då som både kan spela yttermittfältare men även anfallare precis som Dejan Kulusevski gör både i sitt klubblag och i landslaget. Så om man ska se någon rak ersättare till just Dejan som kanske är den viktigaste att ersätta av honom och Mattias Svanberg, ja, då skulle jag nog ändå säga att Jesper Karlsson är den som nog är först i ledet att kallas in av Jan Andersson. Och Filip, nu har vi ju lagt ganska mycket krut på att prata just om det svenska landslaget, men om vi blickar framåt mot dagens match så ställs ju Turkiet mot Italien i grupp A ikväll klockan 21.00 och imorgon klockan 15 möter Wales Schweiz. Italien, de mönstrar ju en stark trupp med flera stjärnor, bland annat Gianluigi Donnarumma och Marco Verratti. Filip, vad är det senast inför kvällens match? Framförallt ska det bara bli skönt att det äntligen kommer igång. Vi har pratat hela den här veckan om coronabubblor och spelare som har blivit insjuknade. Så att det inte ska dra igång, det är väl den känslan man verkligen tar med sig inför den här matchen. Mycket snacket på förhand mellan Turkiet och Italien har faktiskt inte riktigt handlat om det som kommer ske på planen utan det som kommer hända på läktarna. Som vi vet så kommer ju tusentals supportrar att få komma in på arenorna runt om i Europa under det här mästerskapet. Det är vi såklart väldigt glada för. Men det har också skapat någon form av kris mellan Turkiet och Italien för att i dagsläget så tillåter inte Italien några inresor från länder utanför Schengenområdet och Turkiet är just utanför Schengenområdet och för därför inte resa in med sina supportrar in i landet, vilket har skapat stor frustration och kritik. Till och med La Repubblica, som är en av de största tidningarna i Italien, kallade det för en diplomatisk kris eftersom att relationen mellan Italien och Turkiet redan är spänt av varit hårda ordväxlingar från de ledande politikerna i de här länderna under våren redan innan det här skedde. Så att mycket snack inför den matchen. Det handlar faktiskt även den här gången inte om det som ska hända på planen utan det som händer utanför. Så att inga turkiska supportrar på den här matchen i Rom ikväll vad det verkar just nu i alla fall. Men om vi då faktiskt talar om själva matchen, vilka är favoriter till att vinna matchen ikväll?
Det skulle jag definitivt säga är Italien. Även om Turkiet har ett väldigt bra lag och slår lite underläge i den här matchen och hela mästerskapet kan faktiskt bli något av en överraskning under den här sommaren. Men jag skulle ändå säga att det är Italien som du var inne på har ett väldigt starkt lag med många världsstjärnor som de kan ställa upp med. De har fått något av en nytänning med sin nya förbundskapten Roberto Mancini efter att man missade VM för 3 år sedan. Det påminner vi svenska gärna om. Det var ju vi som slog ut dem från playoffen så att de missade VM i Ryssland för 3 år sedan. Men de har slickat såren, gjort en extremt bra kvalresa inför det här EM:et och ser väldigt, väldigt starka ut. Ska absolut gå in som favoriter i den här öppningsmatchen. Och sen ska vi också komma ihåg att matchen spelas i Rom med italienska supportrar på läktarna. Det är klart att det kommer hjälpa det italienska landslaget lite extra. Så att de får absolut ses som favoriter i EMs allra första match den här sommaren. Ja, det ska bli intressant att se hur kvällens match slutar. Filip, jag tänker att vi kan gå vidare lite och prata om helgens kommande matcher. För många tippar ju Danmark som potentiell EM-vinnare. Vad tänker du kring det? Och EM-vinnare, kanske lite att dra det för långt, men att Danmark ska kunna gå långt innan turneringen, det tror jag absolut. Det är många som har tippat att de i alla fall ska kunna gå till kvart eller semifinal. Danmark som blev sensationella Europamästare 1992, det är deras största framgång genom tiderna när de lite hastigt och lustigt kastas in sent i turneringen efter att Jugoslavien tvingas att kasta in handduken i det mästerskapet i Sverige. Det var en speciell EM-sommar för det danska folket. Det kan nog bli något liknande faktiskt det här gången också. För att Danmark har ett landslag som är starkare än på många år med väldigt bra spelare. De har både offensiven och defensiven. Sin målvakt Kasper Schmeichel som till vardags spelar i Leicester i Premier League är en väldigt bra målvakt. På mittfältet så har man Christian Eriksen som styr och ställer och till vardags spelar Inter och är också en extremt bra fotbollsspelare som tar hand om alla frisparkar, hörnor och straffar och är väldigt viktigt för det danska laget. Och precis som Italien så har Danmark också en hemmaplansfördel. Deras gruppspelsmatcher kommer spelas i parken i Köpenhamn med hemmasupporterna i ryggen. Det kan verkligen vara till deras fördel för att få en flygande start på det här mästerskapet. Och sen ska man också komma ihåg att de möter kanske EMs sämsta landslag, i alla fall på pappret, Finland i öppningsmatchen. Finland som sensationellt har tagit sig vidare till sitt första mästerskap någonsin genom historien och verkligen är stora underdog. Så att mycket talar för att Danmark kommer få en flygande start på det här mästerskapet inför hemmasupportrarna. Och vi vet sedan tidigare att just vinna första matchen kan vara extremt viktigt. Får man den lilla medgången, då kan det bära väldigt långt. Kanske kan det bli en ny EM-sommar 1992 för det danska folket. Filip, avslutningsvis då, vad säger du om Belgiens chanser? Belgien är rankad etta i världen. De leder världsrankingen just nu och har vad man i Belgien kallar för en gyllene generation. Man tog sig hela vägen till bronsmatch och i Ryssland för 3 år sedan när det spelades VM och har världsstjärnor på i princip alla positioner, framförallt då kanske världens bästa spelare just nu. Det är klart att man kan diskutera lite där, men Kevin De Bruyne som till vardags är mittfältare i Manchester City har gått en kamp mot klockan för att bli spelklar innan matchen. Han har varit småskadad efter att ha åkt på en smäll i Champions League-finalen, men ser bara ut att vara redo för spel. Han är en av de bästa i världen just nu och kommer förhoppningsvis för det belgiska folket att leda dem väldigt långt i den här turneringen. Om man tittar till statistikföretaget Gracenote som inför varje stort mästerskap gör långa statistikutläggningar vilket landslag som är mest troligt att vinna hela mästerskapet. Då kollar man på tidigare matcher, man kollar också på världsranking, hur bra spelarna är och sen så gör man långa uträkningar. Jag är ingen matematiker så jag ska inte gå in på exakt hur man gör detta. Men då har man i alla fall kommit fram till att det är Belgien som har störst chanser att vinna hela EM. 14% chans att ta hem det till slut och i alla fall i min bok så är de tillsammans med Frankrike de stora favoriterna och är det landet man måste slå för att ta ett EM-guld i sommar. Nej, ingen matematiker är du, men EM har du koll på. Så Filip, jag hoppas ju att vi hörs under hela EM. Ni följer ju då det senaste om EM här på Expressen TV och på Sportexpressen. Så se till att följa vår rapportering kring EM. Och med det så sätter vi punkt för denna sändningen och vi tackar för att ni har följt oss idag.